det som driver min forskning är nyfikenhet. Vad har hänt i evolution som förklarar vad vi ser idag? Mitt namn är Jordi Altimiras och jag jobbar inom diurfysiologi. Jag studerar samband mellan hjärtanatomi, funktion och livsstil på vertebrater. Målet med min forskning är att förstå den evolutionära historien av hjärta hos fåglar. En process som tog längre än 65 miljoner år. Förståelse för hjärtastorlek har en viss relevans också för domesticerade djur, speciellt kycklingar som produceras inom köttindustrin. På grund av snabb tillväxt, kycklingar utvecklar symptomer som visar att hjärta kan inte pumpa tillräckligt med blod. Om vi ska kunna producera kycklingkött är det viktigt att kunna förstå och påverka hjärttillväxt, proliferation och celldifferensiering. Och det är den som vi jobbar med.